spindeltråd, skapas blixtsnabbt och är naturens starkaste fiber. Men spindelväv inuti människokroppen? Ja, nu är det på väg att bli verklighet. Våra konstgjorda spindeltrådar är starkare än senor, så att det här öppnar ju upp möjligheten att använda materialet inom en rad olika medicinska användningsområden. Forskarna har utvecklat ett sätt att ta fram stora mängder konstgjord spindeltråd. Och målet är att kunna ersätta eller återställa skadade organ och vävnader i kroppen. Som hud, ben, nerver och blodkärl. Spindeltråd är ett fantastiskt material och spindlarna kan spinna den här tråden på bara några mikrosekunder. Och nu håller vi på att försöka efterlikna den processen för att ta fram konstgjord tråd. Spindeltråd är faktiskt starkare än någon annan tråd som människan kan producera. Och till och med starkare än stål. Om en spindeltråd vore i en pennas tjocklek skulle den kunna stoppa en flygande jumbojet. Och det är unikt att man har en fiber som är både stark och tändbar. Det gör att spindeltråden kan absorbera mer energi än någon annan konstgjord eller naturlig fiber som man känner till. Anna Risings egen forskning på spindlar började för 20 år sedan. Då åkte jag till Sydafrika för att fånga den spindeln som man då trodde spann den starkaste tråden. Och vi lyckades fånga ungefär 100 sådana spindlar och sen kunde jag då extrahera generna från den här spindeln. Och det är faktiskt delvis de generna vi fortfarande använder idag. Forskarna började studera hur spindlarna går tillväga för att spinna sina trådar. Om man vill dra en tråd ifrån en spindel, då söver vi spindeln först och sen så spänner vi fast den upp och ner, alltså på rygg. Och sen så kan man pilla lite försiktigt på en spinnvårta och då börjar spindeln att spinna. Och så länge man drar tråden så kan spindeln inte sluta spinna. Spindlar har förfinat sina metoder att spinna tråd under 400 miljoner år. I spindelns bakkropp sitter spinnkörtlar där det bildas proteiner som spindeln bevarar i en geléaktig vattenlösning. pH-värdet sjunker hastigt i spinnkörtelns mynning, vilket är hemligheten bakom att spindeln kan spinna tråd så snabbt. Och det är den processen som forskarna nu kan efterlikna. Spindeltråd består av proteiner och proteiner produceras av celler med hjälp av en gen. Så genen berättar helt enkelt för cellen hur spindeltrådsproteinet ska se ut. Forskarteamet har lyckats ta den genen och sätta in i en lösning med snabbväxande E. coli-bakterier som därefter renas så att bara spindeltrådsproteinet finns kvar. pH är det som styr när spindeltrådsproteinerna är i lösning och när de bildar en tråd. Så att det är själva nyckeln till att kunna spinna konstgjord spindeltråd. Nu har forskarna skalat upp produktionen genom att odla bakterierna i bioreaktorer som rymmer 200 liter. Och den mängd protein som man får fram per odlingsomgång räcker till en 125 kilometer lång tråd. Med sådana mängder närmar man sig att kunna skapa medicinska implantat. Men det finns även andra möjliga användningsområden. Utöver de här medicinska användningsområdena så tror vi att vi också kommer använda materialet för att göra starka rep, ersätta plaster inom livsmedelsindustrin och för textilier. Jag tror att vi måste lära oss hur naturen har löst olika problem och kan också producera såna här fantastiska material för att kunna efterlikna det och effektivisera våra egna produktionsprocesser.